den blank. Jag tog en. Nej, jag dog av samma som Lars dog av. Jag kommer. Han är ingen. Han är ingen på OP. Du har han. Nice. No scope. Jag sköt han blank point där. Nu, jag kör Iron Sight nu på snipern. Nej, jag var med reload. Oh, då har han nice headshot. Är det en till här, Kasper. En till? Var? På samma ställe. Oh my, är den. Ping, ping dong. Åh, Ville! Åh, Ville snapshoten noensinne!